Går det bra då, Kickman? Ja. Tycker du då? Ja. Det går bra? Ja. Ja. Hur går det? Kan de skjuta några? Ja, jag tror det. Visst i alla fall. Kan man träffa ribban? En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton. Timing och jobbar. Lång. Ja. Hur går det då? Går det bra? Går det bra, Samuel? Ja. För dig också, Oliver. Ja.